Vilma! Vilma! Hoppa, hoppa! Vi har massor att göra. Bättre kan du. Ingen slarv. Ända upp till nocken. Det går inte. Ojo. Vilma, hänger du med och badar? Hon har inte tid att bada. Du, var ska du ta vägen? Jag har ju anställt dig för hela veckan. Jag säger väl upp mig då. Vilma, kom tillbaka. Du har fått betalt. Vilma! Vilma, kom nu då! Skärp dig nu. Visst är han söt? Johnny vill att vi ska träffa dem ikväll. Men jag kan inte. Och då då? Mamma kommer. Står det att färskpotatisen bara kostar 5 kronor kilot i år. Det är som när jag var liten. Färskpotatis, sill och gräddfil och gräslök. Herregud, det känns som 100 år sedan. Johan har lovat att vi ska få det ikväll. Och nubbe. Vad är det? Jag tycker det känns lite olustigt faktiskt. Ja, men är det säkert att det är okej? Jag känner ju inte. Sluta nu, det är klart att du ska följa med. Sören, vad är klockan? 9:15. Så nu får vi skynda oss, nu kommer båten när som helst. Nu kan hon komma. O.P. Andersson. Självklart. Men Eva gillar inte den. Det är det bästa hon vet. Nej. Skåne ska det vara. Den där kan du ta in igen, den behövs inte. Axel, under alla dessa år som jag har känt Eva. Jag har känt Eva längre än du. Jag vet att hon älskar O.P. Andersson. Alltså, det här märket har... Men varför ställer ni inte båda flaskorna på bordet så får vi se vilken hon väljer. God idé. Så gör vi. Jag förstår att man har övergivit här, Ingrid. Det är så otroligt länge sedan. Och nu går Vilma i min gamla skola och leker på mina gamla ställen. Och snart gifter hon sig i din gamla kyrka. Ja, men Ingrid, inte så snart hoppas jag. Titta! I den där sjöboden, där blev Vilma till.
Välkommen hem. Pappa. Välkommen hem. Vilket väder. Det var strålande väder hela sommaren. Jag tycker det är underbart. Hej. Hej. Välkommen hem. Det här, det är min goda vän Ingrid. Hon är världens bästa sjuksköterska. Ingrid är min assistent, ungefär som Berit är din pappa. Ja, hon är inte min längre. Ja, nej, just såklart. Tänk att du har kommit hem för att ta över. Jag är fortfarande vid liv, Axel. Ja, jag menar inte så. Nej, nu går vi. Jag tar väskan. Är det sant? Ja, det är sant. Och alla våra det vore ju bra att veta. Tack, fisk. Nu ska vi se, lilla Eva. Hur länge ska hon stanna? Jag vet inte, Vilma. Ska hon bo hos oss? Jag vet ingenting, jag hade inte någon om det. Fyll på alla glas. Ja. Eva? Tack pappa, jag skulle nog hellre vilja ha Skåne om det finns. Visst. Det finns. Eller hur, Axel? Visst. Varsågod. Vad blåser det för vind idag? Jo, brännvind. Skål! Skål. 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 Så, varsågod. Nej, men det är smultron också. Ja, det är Sörens skörd. Ja, än så länge får hon vara i fred. Är hon från Gräsholmen? Du vet. Jag följde efter det en gång. Jag ville veta vad ditt hemliga smultronställe var. Jag minns att det var någon där och nalla en gång. Jag trodde det var en båtflykting från Stockholm. Du måste visa mig alla dina hemliga ställen så visar jag mina. Självklart. Kanske visar dig en sjöbo till exempel. Vad hände där då? Men berätta. Det tar vi senare. Eva. Lugn. Jag ska fatta mig kort. Eva. Först nu när jag ser dig sitta här så inser jag hur mycket jag har saknat dig. Det kan ju knappast vara någon hemlighet att jag alltid har önskat att du skulle komma hem för gott. Och slå dig ner här och arbeta här på Saltö. Nu är du här vid min sida. Och därför, älskade lilla Eva, så vill jag ge dig någonting. Den här väskan, den var min fars. Den följde först honom och sen mig på många, många sjukresor och sjöresor. Innehållet må ha bytts ut under tiden, men väskan är densamma. Jag överlämnar den härmed till dig, Eva. Och hoppas att den ska få följa med dig på alla dina sjukresor. Så som den en gång har följt din far och din farfar. Jag skulle vilja utbringa ett fyrfaldigt leve för min underbara dotter. Eva! Snälla ni. Hon lever. Hurra! Bort den upp för Eva!
Hatalopp för den nya djungeldoktorn. Eva, där är du ju. Jag har plockat fram min allra bästa konjak. Vi har så mycket att prata om. Ja, pappa, jag vet. I won't take no for an answer. Johan väntar. Ja, men han har ju disken att ta hand om. Kom nu. Inte ikväll, imorgon, pappa. Jag är trött och Vilma måste gå och lägga sig. God natt. Tack för ikväll. Hej. Vill du ha en whisky? Skål. Skål. Skärgårdsdoktorn. Johan. Jag var inte så det var tänkt. Eller? Kan inte jag få hämta Anna först innan du börjar planera? Ja, man kan väl undra lite, eller hur? Får man väl? Åh, oh, det är så fruktansvärt fint här ute. Mm, det är det. Vad gör egentligen Ingrid här? Det hörs för att låta anklagande. Nej, absolut inte. Jag menar bara varför... Varför tar du med dig en vild främmande människa när du kommer hem för första gången på evigheter? De behöver vila sig. Just här, hos oss. Men nu låter du precis som pappa. Menar du? Men bara det jag säger, du låter som pappa. Jaha, och? Jag hade glömt hur du är här. Vadå är? Hon är min vän. Hon har jobbat fruktansvärt hårt. Hon behöver min hjälp och jag vill hjälpa henne. Och då är det så konstigt. Och då Ingrid, hennes man, de skulle åka hem och köpa hus och skaffa nya jobb och börja ett svenskt liv. Det var bestämt sedan länge. Och så när det var dags att åka så ville han plötsligt inte följa med. Han stannar i Rwanda och vet inte när han tänker komma hem. Vadå, hur kul tror du att det är för henne, va? Det där tycker jag mig känna igen. Du är inte lik. Inte. Inte Vilma heller. Du har varit borta så länge, Eva. Jag vet. Hon är så fin. Ja, hon är verkligen fin. Hon är faktiskt väldigt lik dig. Läsa någonting för mig. Men jag kan inte läsa själv. Men jag vill att mamma ska läsa. Men vi har lite att prata om. Nej, men det är klart att jag kan läsa för dig om du vill det. Kan vi inte gå ner till bryggan? Vad är det där? Nej, det är ingenting.
gå den här omvägen om det inte är något. Kan jag fram med henne? Tyckte du inte det var kul att träffa Eva? Jo. Men vad är det då? Jag tycker det är minst sagt påfluget att bara följa med hem till främmande människor. Tänker du på Ingrid? Alltså du, Ingrid menar du? Ja, Bejan, lägg av nu. Vad är det med dig? Ingrid har väl inte gjort dig något? De frågar fortfarande efter dig där nere. Gör de? Hur mår Vilma, frågar dem. Hur har hon det där uppe i Sverige? Vad säger du då? Hon har det bra, säger jag. Hon bor på den vackraste ön i hela världen. Fast jag längtat efter dig. Ska vi gå upp? Jag fryser. Vad ska ni? Hej då. Vart ska vi? Vi får se. Ska vi inte ta med oss Ingrid? Nej, det ska vi inte. Jag skulle tycka det var roligt om vi visade henne ön. Eva! Vad sägs om lite frukost? Jag har nyfiskad abborre. Nej, morfar, vi kan inte. Sören! Sören! Ja, vad är de? Är du hungrig? Hungrig? Ja. Nyfiskad abborre skulle kanske smaka. Ja, jag har lite att göra. Jo, men sen då, när du är klar? Nej, tack. Abborre äter jag i 7 dagar i veckan. Hej du! Vad sägs om lite nyfiskad abborre? Det är bra för mig, tack. Hur är det? Det är ingenting. Ja, du borde kanske inte sitta i solen så där utan solhatt. Det är inte nyttigt. Nej, det kan du ha rätt. Solen ska man akta sig för. Kisse! Kisse, kom! Kom, kom, kom! Kiss, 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 kiss. Nando! Ska vi inte knacka? Hej. Det är jag som är Vilmas mamma. Hej. Ja, jag tror nästan att du måste visa lägg för att Mads tror inte att jag har någon riktig mamma. Jag har varit i Rwanda i Afrika. Jag vet det. Ja, då har ni träffat varandra. Nu går vi och badar. Men Vilma... Skulle inte vi träffa John och Fredrik idag? Sen kanske. Hej då. Ska du få... Vänta. Har du sett Eva? Nej. Jag hade tänkt bjuda henne på lunch, men det fanns visst annat som var viktigare. Ja, om du ser henne så kan du tala om att jag vill snacka med henne. Du borde ta kölapp som alla andra.
visste du. Det brukar alltid gå när jag tyckte det blev för mycket med alla sommargästerna. Där var aldrig någon annan än jag. Du känner visst till alla mina gamla ställen, va? Något jag inte känner till. Men säg! Nej. Är den där boden? Vad är för speciellt med den? Vad är det? Några hemligheter måste man väl ändå få för sig själv. Är det inte härligt att vara hemma igen? Jo, det är det. Det är inte bara härligt, va? Nej, det är det inte. Det är svårt också. Men du stannar väl? Du åker väl inte tillbaka till Randa igen? Det är meningen att jag ska stanna. Svär på att du stannar. Sluta nu, Vilma. Var inte så dramatisk. Ska vi gå och plocka smultron nu? Jag har lite som jag måste ordna först. Jag skulle be dig med sak, Vilma. Kan du inte vara lite schysst mot Ingrid? Visa henne runt lite. För det, vad har jag med henne att göra? Jag tycker hon verkar dum. Men snälla Vilma, var en stor flicka nu. Hej! Tack för igår. Ja, för all del. Jag måste erkänna att jag faktiskt aldrig har varit ute i skärgården förut. Jag visste inte att det var så vackert. Du har bott här hela ditt liv, eller hur? Ja, jag har ju det. Ja. Vet du att jag är riktigt avundsjuk på dig. Det måste vara fantastiskt att få kunna bo och arbeta så här. Det finns ju mycket elände här också. Men det är väl bara småpotatis för er världsförbättrar ut i stora världen. Är Johan inne? Leri, du är Leri då? Nu när Eva har kommit, hur ska det bli då? Men vadå? Med kliniken. Jag antar att hon ska börja här nu. Ja, Axel vill det. Hon har blivit det då? Så jag har inte hunnit prata med henne om det ännu. Ska ni prata om det då? Ja, säg det, det som det är visst. Ja, när du vet så vore jag tacksam om jag fick veta det. Jag menar, det gäller ju mig också. Och det vore ju bra att veta hur det ska bli. Visst, självklart. Ja, även om det inte har verkat så ibland så vill jag att du ska veta att, att jag tycker att det har fungerat bra mellan oss. Eva? Bara så att du vet, men det. Jag ska fråga Eva så fort det ges tillfälle. Johan Sten? Ja? Ja, visst. Vi kom en gång. Det var en pojke på Granholmen som hade trampat på en glasbit. Där gick den ledigheten. Nej, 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 nej. Men sitt du. Ta det lugnt. Jag kan fråga Eva. Hej då. Så, nu ska vi se lilla Eva. Här. Hör ni badat? Ja, i mina gamla badklippor. Hon har hittat dit alldeles själv. Johan,
Du får ursäkta, men du kanske förstår att jag har en del att tala med Eva om. Så du kanske kan komma tillbaka om en timme eller två. Eva, jag måste ut med båten på ett sjukbesök. Har du stänga med? Gärna. Nu med en gång? Jajamensan, med en gång. Ja, men då kommer jag tillbaka senare, pappa. Mm. Sitter du här och filosoferar? Va? Är det något du vill berätta om? Nej. Eva har längtat efter dig jättemycket hela tiden där nere. Men hade vi inte reseförbud heller? Kunde ju komma och hälsat på ibland. Det är nästan som man inte känner henne längre. Det verkar inte som pappa heller gjorde. Du får ge dem lite tid, Wilma. Varför är det inte jag som måste ge dem lite tid? Vet du, ibland så måste man bita ihop. Tack för att du kunde komma så snabbt. Hur mår du? Jag har ont. Gör det ont? Nej. Så du trampar på en glasbit i vattnet? Ja, nu badade. Ja, nu badade. Klipp. Lite skillnad mot Rwanda, va? Ja. Tänker du på? Det passar så väldigt mycket bättre till allt det här än vad jag någonsin skulle göra. Skitsnack. Ja, tänker du stanna? Jag tror det. Vadå tror? Inte så lätt, Johan. För i hela friden skulle du få sparken. Ja, men det är väl självklart. Är det? Ja, tänk själv. Ni är 20 år yngre än jag. Ung och rask. Jag tycker inte att se så himla rask ut. Snarare tvärtom. De tycker inte jag duger någonting till längre. Har Johan sagt det? Nej, det har... Nej. Inte direkt. Inte än i alla fall. Dessutom är det ju Eva som bestämmer. Klart att hon vill anställa någon hon känner. Men Johan är väl inte död än? Ska jag göra? Skulle kunna hjälpa mig med fisken och lite småskubb. Men bara deltid i så fall. Nu Eva! Nu ska vi ha vår lilla pratstund.
Söker du något? Jag trodde inte någon var hemma. Jag ville bara ha en trio eller något. Det finns inte här. Det finns där uppe på toaletten. Och bra om du sa till nästa gång. Nej, det var inte meningen att... Är du sjuk? Nej, jag känner mig lite ruggig bara. Det är ingen fara. Jag går och lägger mig ett slag. Gör det. Hej då. Hej. Hej. Eva, jag skulle vilja tala med dig. Kan vi inte gå in då? Nej. Jag vill inte bli ensamma. Vad är det då? Om Ingrid. Alltså jag tycker hon verkar sjuk på något sätt. Sjuk? Ja, sjuk. Det är helt otroligt. Ja, men Eva, vänta lite. Du vill bara bli av med henne. Men alltså hon var uppe på kliniken och rotade i skåpen. Hon letar väl efter något? Ja, trio. Det kunde hon väl få? Ja, men alltså det är inte det. Men vad är det då? Ja, men man gör inte på det sättet. Man beter sig inte på det sättet. Det borde ju för fan hon veta. Du är precis som pappa, vet du det? Vadå? Jo, du är precis som han. Full av principer. Förresten så handlar det inte om det. Det handlar om att du vill stänga dörren om det och vara i fred och slippa en trött och ledsen människa sovandes på din soffa. Ja, men är det så konstigt? Ja, Eva, är det? Ja, Johan. Det tycker jag faktiskt att det är. Ingrid. Allt mer? Det var jättegott. Men jag... Jag är mätt. Mamma? Mm? Vad är alla dina saker? Vadå? Dina saker? Var är de? De är ju inte här. Är de kvar i Rwanda? Ja, de är kvar i Rwanda. Varför det? Vill du liksom pröva först om du trivdes här, eller? Jag går nu. Men Vilma, vi ska ju... Vill du ta efterrätt? Vart ska du? Till Madde. Sådär. Det finns ju inget som duger åt dig. Jo då. Men visa mig då. Jag orkar inte. Är din knäppa pappa som har skällt ut dig nu igen för att du kom hem för sent i lördags eller? Du kallar inte honom knäpp. Du har ju bara tjatat om hur strängen är hela tiden och hur bra allt skulle bli när din mamma kommer hem. Men för min del så får hon gärna åka tillbaka imorgon om hon vill det. Har det hänt något? Man kan väl ändra sig? Eller får man inte det kanske? Får man inte ändra sig? Hur är det? Ja. Det kanske låter konstigt, men... Faktum är att jag tycker det är lättare att leva nere i Rwanda. Då gör man bara vad man måste och så inte mer med det. Här trampar man folk på tårna hur man än gör. Tänker du på Wilma? Ja. Bland annat. Men det är pappa också. Och Johan. Du Eva, jag har tänkt på en sak. Mm. Ja.
kanske inte var en så bra idé att jag åkte med hit i alla fall. Vadå, är det någon som har sagt något? Okej, jag blir galen på det här. Jag skulle kunna åka till min syster ett par dagar. Sluta nu. Ja, men bara tills det har ordnat sig. Jag har ordnat någonting annat. Sluta! Men det känns inte bra att vara här. För då, du ska inte åka någonstans. Du stannar här. Där är mitt hem också. Du är min gäst. Djupt. Vad var det som hände egentligen? Jag blev yr, men det är bra nu. Yr? Ja, yr. Hur länge har du känt dig så? Jag vet inte. Snälla Johan, det här känns lite fånigt. Men jag tar en tre och går och lägger mig, så mår jag bra imorgon. Jag tyckte inte hon verkar ha så hög feber. Men nu när, men i natt var hon alldeles brändhet. Hon har väl influensa bara. Jag tog lite prover på henne i natt. Du gjorde vad, sa du? Tog prover. God morgon, lilla gumman. Men du är helt otrolig. Alltså, hennes värden är ingen vidare. Hon är utarbetad. Hon har slitit som ett djur i flera månader. Kommer du inte ihåg hur du var där nere? Men Eva, hon är sjuk. Grälar ni? Ingrid får lite feber och då sätter Johan en gång och spelar hjälte och börjar ta prover på henne mitt i natten. Jag tycker att vi åker in med henne till sjukhuset till stan. Det är helt onödigt. Jag håller fullständigt med Eva. Mm. Hon har feber och dessutom så är vi tre läkare här. Just det, Johan. Tre. Men Johan tycker inte att jag räknas som läkare längre. Axel, lägg det inte i. Han tycker inte att jag har någon rätt att yttra mig längre. Och aldrig att han anförtros åt mig. Nej, han tror att man automatiskt blir senildement bara för att man har fyllt 60. Axel, om jag skulle anförtro mig åt dig så skulle hela Saltö veta om det inom en kvart. Du hör, jag har haft det. Och ändå har jag tagit emot honom med öppna armar och försökt lära honom allt det jag kan. Men nu är det slut på det. Nu är det du som... Du har aldrig tänkt på att fråga mig. Va? Du har inte tänkt på att fråga mig, sa jag. Nej. För du bara bestämmer och planerar utan att tänka på vad någon annan tycker. Men Eva... Låt bli! Det ser precis likt i alla fall. Är det inte det på kliniken då? Jag vet inte. Vad är det? Du är så lik någon när du sitter så där. Det kan vara mycket hos dig. När det behövs. Ska du med ut och fiska en sväng? Gärna. Du vet var pelkarna finns?
Hej Axel. Oj då. Jag kommer en gång då. Okej, kom. Ingrid! Vad har hänt? Hon kräks blod. Axel hittade henne på toaletten. Jag var tvungen att bryta upp dörren för den var låst. Hon är räcker skit. Vi får skynda oss på båten går nästa semester. Eva, följ med. Eva. Ja, gör det, gör det. Vi måste skynda oss. Hur känns det, Ingrid? Jo då. Vi är snart framme, bara en liten bit till. Ja, det var bra att ni kom in så snabbt. Ni var i Afrika, inte sant? Mm, i Rwanda. Ja. Det är ju troligt att det rör sig om en amöba eller en parasit eller något. Det är lite svårt att säga när vi har fått svar på proverna, men hon är ganska illa där. En sån här sak kan ju ta ganska lång tid, så vi får nog räkna med att behålla henne ett bra tag. Hur länge då? Ja, i värsta fall får vi räkna med en 4-5 veckor. Kan jag gå in till henne? Ja, hon sover nu. Jag tror att det är bättre att ni kommer igen imorgon. Vilken idiot jag är. Men det är inte ditt fel. Jag ska föreställa specialist. Men det kan ju hända vem som helst. Sluta! Vadå, ditt medlidande är det sista jag behöver nu. Förlåt mig, Johan. Förlåt mig. Förlåt. Holtman? Ja, hej Johan. Ja. Ja, jag förstår. Nej, hon är med Berit tror jag. Ja, det ska jag hälsa henne. Du, Johan. Kan du hälsa Eva att... Nej, förresten. Det var ingenting. Det var ingenting, sa jag. Mm. Ja, hej då. Mm. Vi ses. Mm. Hej. Jag är glad att du är hemma igen. Det är jag också. Men... Men vadå? Det här går bara inte. Vad är det som att det går? Du och jag och pappa på skärgårdskliniken. Vi skulle bara hata varandra alla tre. Jag fattar inte vad som går åt mig där ute. Det är som om jag var 15 igen. Jag älskar pappa, jag älskar Saltö, men... Mig då? Vi behöver dig, Vilma och jag, Eva. Mm. Jag behöver er också. Och så? Kanske kunde flytta tillbaka till Rwanda. Mm? Men Vilma har flyttat tillräckligt. Hon trivs på Salter dessutom. Jag med. Pappa då? Axel kan jag hantera. Grattis. Det var mer än vad jag någonsin har lyckats med. Eva!
Är du hemma? Nej, men Töre! Hej! Nej, men vad gör du här? Jag trodde att du bodde i Luleå. Vad gör du här själv? Har du varit och sökt tjänsten? Nej, vadå för tjänst? Vi har utlyst en ny tjänst här på kliniken. Är det inte därför du är här? Ja, nej. Nej, vad synd. Du är precis den vi behöver. Du kanske skulle söka. Ja, jag vet inte om jag är så mycket läkare längre. Hon är den bästa läkare jag någonsin arbetat med, jag lovar. Lova mig åtminstone att tänka på det, Eva. Jag måste tyvärr gå. Ring mig på måndag, Eva. Ja. Mm. Lovar det? Ja. Hej. Ja. Menar du verkligen det där? Att jag var den bästa läkare du någonsin jobbat med? Kan du göra det? Nu måste du lova att ringa Torres. Lovar. Till att komma. Hon sa ingenting om hur hon mådde och så. Nej. Fast hon blev väl kvar där ett bra tag. Eftersom hon var så illa däran, menar jag. Ja. Jo, det blir hon väl. Och att jobba blir det väl inte tal om för hennes del. På ett bra tag. Jag menar, hon blev sjukskriven ganska länge efter en sån här sak. Som jag har tjatat på nu, och jag vill skylla mig själv. Vadå, vad menar du? Jag tror inte att Eva vill ta över kliniken. Vet du vad det är som är så speciellt med den där sjöboden? Vilken sjöbod? Ja, mamma, hon pratade ju om någon bod som det var något speciellt med. Ja, jag vet ingenting. Det är aldrig någon som berättar någonting för mig. Men ibland så måste man bita ihop, morfar. Vilma? Du trivs väl ganska bra här på Saltö, eller hur? Ja. Har du börjat fundera över vad du ska bli när du blir stor? Thank you.
Vilma? Vilma? Hoppa, hoppa. Vi har massor att göra. Bättre kan du. Ingen slarv. Ända upp till nocken. Det går inte. Ojo. Vilma, hänger du med och badar? Hon har inte tid att bada. Du, var ska du ta vägen? Jag har ju anställt dig för hela veckan. Jag säger väl upp mig då. Vilma, kom tillbaka. Du har fått betalt. Vilma! Vilma, kom nu då! Skärp dig nu. Visst är han söt? Johnny vill att vi ska träffa dem ikväll. Men jag kan inte. Och då då? Mamma kommer. Står det att färskpotatisen bara kostar 5 kronor kilot i år. Det är som när jag var liten. Färskpotatis och sill och gräddfil och gräslök. Herregud, det känns som 100 år sedan. Johan har lovat att vi ska få det ikväll. Och nubbe. Vad är det? Jag tycker det känns lite olustigt faktiskt. Ja, men är det säkert att det är okej? Jag känner ju inte. Sluta nu, det är klart att du ska följa med. Sören, vad är klockan? 9:15. Så nu får vi skynda oss, nu kommer båten här som helst. Nu kan hon komma. O.P. Andersson. Självklart. Men Eva gillar inte det. Det är det bästa hon vet. Nej. Skåne ska det vara. Den där kan du ta in igen, den behövs inte. Axel, under alla dessa år som jag har känt Eva. Jag har känt Eva längre än du. Jag vet att hon älskar O.P. Andersson. Alltså, det här märket har... Men varför ställer ni inte båda flaskorna på bordet så får vi se vilken hon väljer. God idé. Så gör vi. Jag förstår att man har övergivit här, Ingrid. Det är så otroligt länge sedan. Och nu går Vilma i min gamla skola och leker på mina gamla ställen. Och snart gifter hon sig i din gamla kyrka. Ja, men Ingrid, inte så snart hoppas jag. Titta! I den där sjöboden, där blev Vilma till. Thank you.
Välkommen hem. Pappa. Välkommen hem. Vilket väder. Det var strålande väder hela sommaren. Jag tycker det är underbart. Hej. Hej. Välkommen hem. Det här, det är min goda vän Ingrid. Hon är världens bästa sjuksköterska. Ingrid är min assistent, ungefär som Berit är din pappa. Ja, hon är inte min längre. Ja, nej, just såklart. Tänk att du har kommit hem för att ta över. Jag är fortfarande vid liv, Axel. Ja, jag menar inte så. Nej, nu går vi. Jag tar väskan. Det är sant. Ja, det är sant. Och alla våra det vore ju bra att veta. Mycket fisk. Nu ska vi se, lilla Eva. Hur länge ska hon stanna? Jag vet inte, Vilma. Ska hon bo hos oss? Jag vet ingenting, jag hade inte någon gång. Fyll på alla glas. Ja. Eva? Och tack pappa, jag skulle nog hellre vilja ha Skåne om det finns. Visst. Det finns. Eller hur, Axel? Visst. Varsågod. Vad blåser det för vind idag? Jo, brännvind. Skål. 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 Så, varsågod. Nej, men det är smultron också. Ja, det är Sörens skörd. Ja, än så länge får de vara i fred. Är de från Gräsholmen? Du vet. Jag följde efter det en gång. Jag ville veta vad ditt hemliga smultronställe var. Jag minns att det var någon där och nalla en gång. Jag trodde det var en båtflykting från Stockholm. Du måste visa mig alla dina hemliga ställen så visar jag mina. Självklart. Kanske visar dig en sjöbo till exempel. Vad hände där då? Men berätta. Tar vi senare. Eva. Lugn. Jag ska fatta det kort. Eva. Först nu när jag ser dig sitta här så inser jag hur mycket jag har saknat dig. Det kan ju knappast vara någon hemlighet att jag alltid har önskat att du skulle komma hem för gott. Och slå dig ner här och arbeta här på Saltö. Nu är du här vid min sida. Och därför, älskade lilla Eva, så vill jag ge dig någonting. Den här väskan, den var min fars. Den följde först honom och sen mig på många, många sjukresor och sjöresor. Innehållet må ha bytts ut under tiden, men väskan är densamma. Jag överlämnar den härmed till dig, Eva, och hoppas att den ska få följa med dig på alla dina sjukresor, så som den en gång har följt din far och din farfar. Jag skulle vilja utbringa ett fyrfaldigt leve för min underbara dotter. Eva! Snälla ni. Hon lever. Hurra! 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 Botten upp för Eva!
Vatenhopp för den nya djungeldoktorn. Eva, där är du ju. Jag har plockat fram min allra bästa konjak. Vi har så mycket att prata om. Ja, pappa, jag vet. I won't take no for an answer. Johan väntar. Ja, men han har ju disken att ta hand om. Kom nu. Inte ikväll, imorgon, pappa. Jag är trött och Vilma måste gå och lägga sig. God natt. Tack för ikväll. Hej. Vill du ha en whisky? Skål. Skål. Skärgårdsdoktorn. Johan. Ja, var det inte så du var tänkt? Eller? Kan inte jag få hämta Anna först innan du börjar planera? Ja, man kan väl undra lite, eller hur? Får man väl? Åh, oh, det är så fruktansvärt fint här ute. Mm, det är det. Vad gör egentligen Ingrid här? Varför ska du låta anklagande? Nej, absolut inte. Jag menar bara, varför tar du med dig en vilt främmande människa när du kommer hem för första gången på evigheter? Han behöver vila sig. Just här, hos oss. Men nu låter du precis som pappa. Vad menar du? Men bara det jag säger, du låter som pappa. Jaha, och? Jag hade glömt hur du är här. Vadå är? Hon är min vän. Hon har jobbat fruktansvärt hårt. Hon behöver min hjälp och jag vill hjälpa henne. Och då är det så konstigt. Och då Ingrid är hennes man. De skulle åka hem och köpa hus och skaffa nya jobb och börja ett svenskt liv. Det var bestämt sedan länge. Och när det var dags att åka så ville han plötsligt inte följa med. Han stannar i Rwanda och vet inte när han tänker komma hem. Vadå, hur kul tror du att det är för henne, va? Det där tycker jag mig känna igen. Du är inte lik. Inte. Inte Vilma heller. Du har varit borta så länge, Eva. Jag vet. Hon är så fin. Hon är verkligen fin. Hon är faktiskt väldigt lik dig. Läsa någonting för mig. Men jag kan inte läsa själv. Men jag vill att mamma ska läsa. Men vi har lite att prata om, Vilma. Nej, men det är klart att jag kan läsa för dig om du vill det. Kan vi inte gå ner till bryggan? Vad är det där? Nej, det är ingenting.
Vi får gå den här omvägen om det inte är något. Kan jag fram med henne? Tycker du inte det var kul att träffa Eva? Jo. Men vad är det då? Jag tycker det är minst sagt påfluget att bara följa med hem till främmande människor. Tänker du på Ingrid? Alltså du, Ingrid menar något? Ja, Bejan, lägg av nu. Vad är det med dig? Ingrid har väl inte gjort dig något? De frågar fortfarande efter dig där nere. Gör de? Hur mår Vilma, frågar de. Hur har hon det där uppe i Sverige? Vad säger du då? Hon har det bra, säger jag. Hon bor på den vackraste ön i hela världen. Fast jag har längtat efter dig. Ska vi gå upp? Jag fryser. Vad ska ni? Hejdå. Vart ska vi? Det får du se. Nu ska vi inte ta med oss Ingrid? Nej, det ska vi inte. Jag skulle tycka det var roligt om vi visade henne ön. Eva! Vad sägs om lite frukost? Jag har nyfiskad abborre. Nej, morfar, hon kan inte. Sören! Sören! Ja, vad är de? Är du hungrig? Hungrig? Ja. Nyfiskad abborre skulle kanske smaka. Ja, jag har lite att göra. Jo, men sen då, när du är klar? Nej, tack. Abborre äter jag i 7 dagar i veckan. Vad säger som lite nyfiskad abborre? Det är bra för mig, tack. Hur är det? Det är ingenting. Ja, du borde kanske inte sitta i solen så där utan solhatt. Det är inte nyttigt. Nej, det kan du ha rätt. Solen ska man akta sig för. Kisse! Kisse, kom! Kom! Kiss. Nando! Ska vi inte knacka? Hej, det är jag som är Vilmas mamma. Hej. Ja, jag tror nästan att du måste visa lägg för att Mads tror inte att jag har någon riktig mamma. Så, jag har varit i Rwanda i Afrika. Jag vet det. Ja, då har ni träffat varandra. Nu går vi och badar. Men Vilma... Skulle inte vi träffa John och Fredrik idag? Sen kanske. Hej då. Ska du få... Vänta. Har du sett Eva? Nej. Jag hade tänkt bjuda henne på lunch, men det fanns visst annat som var viktigare. Ja, om du ser henne så kan du tala om att jag vill snacka med henne. Du borde ta kölapp som alla andra.
skulle... Jag brukar alltid gå när jag tyckte det blev för mycket med alla sommargästerna. Här var aldrig någon annan än jag. Du känner visst till alla mina gamla ställen, va? Något jag inte känner till. Men säg! I den där boden. Vad är för speciellt med den? Nej då. Några hemligheter måste man väl ändå få för sig själv. Är det inte härligt att vara hemma igen? Jo, det är det. Det är inte bara härligt, va? Nej, det är det inte. Det är svårt också. Men du stannar väl? Du åker väl inte tillbaka till Randa igen? Det är meningen att jag ska stanna. Svär på att du stannar. Sluta nu, Vilma. Var inte så dramatisk. Ska vi gå och plocka smultron nu? Jag har lite som jag måste ordna först. Jag skulle be dig med sak, Vilma. Kan du inte vara lite schysst mot Ingrid? Visa henne runt lite. För det, vad har jag med henne att göra? Jag tycker hon verkar dum. Åh, snälla Vilma, var en stor flicka nu. Hej! Tack för igår. Ja, för all del. Jag måste erkänna att jag faktiskt aldrig har varit ute i skärgården förut. Jag visste inte att det var så... vackert. Du har bott här hela ditt liv, eller hur? Ja, jag har ju det. Ja. Vet du att jag är riktigt avundsjuk på dig. Det måste vara fantastiskt att få kunna bo och arbeta så här. Det finns ju mycket elände här också. Men det är väl bara småpotatis för er världsförbättrar ut i stora världen. Är Johan inne? Leri, du är Leri då? Nu när Eva har kommit, hur ska det bli då? Men vadå? Med kliniken. Jag antar att hon ska börja här nu. Ja, Axel vill det. Och när blir det då? Så jag har inte hunnit prata med henne om det ännu. Ska ni prata om det då? Ja. Säg det som det är visst. Ja, när du vet så vore jag tacksam om jag fick veta det. Jag menar, det gäller ju mig också. Och det vore ju bra att veta hur det ska bli. Visst, självklart. Ja, även om det inte har verkat så ibland så vill jag att du ska veta att, att jag tycker att det har fungerat bra mellan oss. Eva! Bara så att du vet, men det. Jag ska fråga Eva så fort det ges tillfälle. Johan Sten? Ja. Ja, visst. Vi kom en gång. Det var en pojke på Granholmen som hade trampat på en glasbit. Där gick den ledigheten. Nej. Men sitt du. Ta det lugnt. Jag kan fråga Eva. Hej då. Så. Nu ska vi se, lilla Eva. Här. Har ni badat? Ja, i mina gamla badklippor. Hon har dit alldeles själv. Johan,
Du får ursäkta, men du kanske förstår att jag har en del att tala med Eva om. Så du kanske kan komma tillbaka om en timme eller två. Eva, jag måste ut med båten på ett sjukbesök. Har du stänga med? Gärna. Nu med en gång? Jajamensan, med en gång. Ja, men då kommer jag tillbaka senare, pappa. Mm. Sitter du här och filosoferar? Va? Är det något du vill berätta om? Nej. Eva har längtat efter dig jättemycket hela tiden där nere. Hon hade väl inte reseförbud heller? Kunde ju komma och hälsat på ibland. Det är nästan som man inte känner henne längre. Det verkar inte som pappa heller gjorde. Du får ge dem lite tid, Wilma. Varför är det inte jag som måste ge dem lite tid? Vet du, ibland så måste man bita ihop. Tack för att du kunde komma så snabbt. Hur mår du? Jag har ont. Gör det ont? Nej. Så du trampar på en glasbit i vattnet? Ja, när jag badade. Ja, när du badade. Klipp. Lite skillnad mot Rwanda, va? Ja. Tänker du på? Det passar så väldigt mycket bättre till allt det här än vad jag någonsin skulle göra. Skitsnack. Ja, tänker du stanna? Jag tror det. Vadå tror? Inte så lätt, Johan. För hela friden skulle du få sparken. Ja, men det är väl självklart. Är det? Ja, tänk själv. Ni är 20 år yngre än jag. Ung och rask. Jag tycker inte att det ser så himla rask ut. Snarare tvärtom. De tycker inte jag duger någonting till längre. Har Johan sagt det? Nej, det har... nej. Inte direkt. Inte än i alla fall. Dessutom är det ju Eva som bestämmer. Klart att hon vill anställa någon hon känner. Men Johan är väl inte död än? Ska jag göra? Skulle kunna hjälpa mig med fisken och lite småskubb. Men bara deltid i så fall. Nu Eva! Nu ska vi ha vår lilla pratstund.
Söker du något? Jag trodde inte någon var hemma. Jag ville bara ha en trio eller något. Det finns inte här. Det finns där uppe på toaletten. Och bra om du sa till nästa gång. Nej, det var inte meningen att... Är du sjuk? Nej, jag känner mig lite ruggig bara. Det är ingen fara. Jag går och lägger mig ett slag. Gör det. Hej då. Hej. Hej. Eva, jag skulle vilja tala med dig. Kan vi inte gå in då? Nej. Jag vill att vi är ensamma. Vad är det då? Om Ingrid. Alltså jag tycker hon verkar sjuk på något sätt. Sjuk? Ja, sjuk. Det är helt otroligt. Ja, men Eva, vänta lite. Du vill bara bli av med henne. Men alltså hon var uppe på kliniken och rotade i skåpen. Hon letar väl efter något? Ja, trio. Det kunde hon väl få? Ja, men alltså det är inte det. Men vad är det då? Ja, men man gör inte på det sättet. Man beter sig inte på det sättet. Det borde ju för fan hon veta. Du är precis som pappa, vet du det? Vadå? Jag gjorde precis som han. Full av principer. Förresten så handlar det inte om det. Det handlar om att du vill stänga dörren om det och vara i fred och slippa en trött och ledsen människa sovandes på din soffa. Ja, men är det så konstigt? Ja, Eva, är det det? Ja, Johan. Det tycker jag faktiskt att det är. Ingrid. Allt mer? Det var jättegott. Men jag... Jag är mätt. Mamma? Mm? Vad är alla dina saker? Vadå? Dina saker? Var är de? De är ju inte här. Är de kvar i Rwanda? Ja, de är kvar i Rwanda. Varför det? Vill du liksom pröva först om du trivdes här, eller? Jag går nu. Men Vilma, vi ska ju... Vill du ta efterrätt? Vart ska du? Till Madde. Sådär. Det finns ju inget som duger åt dig. Jo då. Men visa mig då. Jag orkar inte. Är din knäppa pappa som har skällt ut dig nu igen för att du kom hem för sent i lördags eller? Du kallar inte honom knäpp. Du har ju bara tjatat om hur strängen är hela tiden och hur bra allt skulle bli när din mamma kommer hem. Och för min del så får hon gärna åka tillbaka imorgon om hon vill det. Har det hänt något? Man kan väl ändra sig? Eller får man inte det kanske? Får man inte ändra sig? Hur är det? Ja. Det kanske låter konstigt, men... Faktum är att jag tycker det är lättare att leva nere i Rwanda. Då gör man bara vad man måste och så är inte mer med det. Här trampar man folk på tårna hur man än gör. Tänker du på Vilma? Ja. Bland annat. Men det är pappa också. Och Johan. Du, Eva, jag har tänkt på en sak. Mm. Ja. Det kanske inte var en så bra idé att jag åkte med hit i alla fall.
Vadå, är det någon som har sagt något? Okej, jag blir galen på det här. Jag skulle kunna åka till min syster ett par dagar. Sluta nu. Ja, men bara tills det har ordnat sig. Jag har ordnat någonting annat. Sluta! Men det känns inte bra att vara här. För då, du ska inte åka någonstans. Du stannar här. Det här är mitt hem också. Du är min gäst. Djupt. Vad var det som hände egentligen? Jag blev yr, men det är bra nu. Yr? Ja, yr. Hur länge har du känt dig så? Jag vet inte. Snälla Johan, det här känns lite fånigt. Men jag tar en tre och går och lägger mig, så mår jag bra imorgon. Jag tyckte inte hon verkar ha så hög feber. Men nu nej, men i natt var hon alldeles brändhet. Hon har väl influensa bara. Jag tog lite prover på henne i natt. Du gjorde vad, sa du? Tog prover. God morgon, lilla gumman. Men du är helt otrolig. Alltså, hennes värning är vidare. Hon är utarbetad. Hon har slitit som ett djur i flera månader. Kommer du inte ihåg hur du var där nere? Men Eva, hon är sjuk. Grälar ni? Ingrid får lite feber och då sätter Johan en gång och spelar hjälte och börjar ta prover på henne mitt i natten. Jag tycker att vi åker in med henne till sjukhuset till stan. Det är helt onödigt. Jag håller fullständigt med Eva. Mm. Hon har feber och dessutom så är vi tre läkare här. Just det, Johan. Tre. Men Johan tycker inte att jag räknas som läkare längre. Axel, lägg dig inte i. Han tycker inte att jag har någon rätt att yttra mig längre. Och aldrig att han anförtros åt mig. Nej, han tror att man automatiskt blir senildement bara för att man har fyllt 60. Axel, om jag skulle anförtro mig åt dig så skulle hela Salt, jag vet inte om det inom en kvart. Du hör, jag har haft det. Och ändå har jag tagit emot honom med öppna armar och försökt lära honom allt det jag kan. Men nu är det slut på det. Nu är det du som... Du har aldrig tänkt på att fråga mig. Va? Du har inte tänkt på att fråga mig, sa jag. Nej. För du bara bestämmer och planerar utan att tänka på vad någon annan tycker. Men Eva... Låt bli! Det ser precis likt i alla fall. Är det inte det på kliniken då? Jag vet inte. Vad är det? Du är så lik någon när du sitter så där. Det kommer vara mycket hos dig. När det behövs. Ska du med ut och fiska en sväng? Gärna. Du vet var pelkarna finns?
Johan. Hej Axel. Oj då. Jag kommer en gång då. Okej, kom. Ingrid! Vad har hänt? Hon kräks blod. Axel hittade den på toaletten. Jag var tvungen att bryta upp dörren för den var låst. Va? Hon är räcker. Vi får skynda oss på båten går nästa semester. Eva, följ med. Eva. Ja, gör det, gör det. Vi måste skynda oss. Hur känns det, Ingrid? Jo då. Vi är snart framme, bara en liten bit till. Ja, det var bra att ni kom in så snabbt. Jag har varit i Afrika, inte sant? Mm, i Rwanda. Ja, det är ju troligt att det rör sig om en amöba eller en parasit eller något. Det är lite svårt att säga när vi har fått svar på proverna, men hon är ganska illa där. En sån här sak kan ju ta ganska lång tid, så vi får nog räkna med att behålla henne ett bra tag. Hur länge då? Ja, i värsta fall får vi räkna med en 4-5 veckor. Kan jag gå in till henne? Ja, hon sover nu. Jag tror att det är bättre att ni kommer igen imorgon. Vilken idiot jag är. Men det är inte ditt fel. Jag ska föreställa specialist. Men det kan ju hända vem som helst. Sluta! Vadå, ditt medlidande är det sista jag behöver nu. Förlåt mig, Johan. Förlåt mig. Förlåt. Holtman? Ja, hej Johan. Ja. Ja, jag förstår. Nej, hon är med Berit tror jag. Ja, det ska jag hälsa henne. Du, Johan. Kan du hälsa Eva att... Nej, förresten. Det var ingenting. Det var ingenting, sa jag. Mm. Ja, hej då. Mm. Vi ses. Mm. Hej. Jag är glad att du är hemma igen. Det är jag också. Men... Men vadå? Det här går bara inte. Vad är det som att det går? Du och jag och pappa på skärgårdskliniken. Vi skulle bara hata varandra alla tre. Jag fattar inte vad som går åt mig där ute. Det är som om jag var 15 igen. Jag älskar pappa, jag älskar Saltö, men... Mig då? Vi behöver dig, Vilma och jag, Eva. Mm. Jag behöver er också. Och så? Kanske kunde flytta tillbaka till Rwanda. Mm? Men Vilma flyttar tillräckligt. Hon trivs på Salto dessutom. Jag med. Pappa då? Axel kan jag hantera. Grattis.
Det var mer än vad jag någonsin har lyckats med. Eva! Är du hemma? Nej, men Töres! Hej! Nej, men vad gör du här? Vad gör jag trodde att du bodde i Luleå. Vad gör du här själv? Har du varit och sökt tjänsten? Nej, vadå för tjänst? Vi har utlyst en ny tjänst här på kliniken. Är det inte därför du är här? Ja, nej. Nej, vad synd. Du är precis den vi behöver. Du kanske skulle söka. Ja, jag vet inte om jag är så mycket läkare längre. Hon är den bästa läkare jag någonsin arbetat med, jag lovar. Lova mig åtminstone att tänka på det, Eva. Jag måste tyvärr gå. Ring mig på måndag, Eva. Ja. Mm. Lovar det? Ja. Hej. Ja. Menar du verkligen det där? Att jag var den bästa läkare du någonsin jobbat med? Kan du ge det på? Nu måste du lova att ringa Torres. Lovar. Till att komma. Hon sa ingenting om hur hon mådde och så. Nej. Fast hon blev väl kvar där ett bra tag. Eftersom hon var så illa däran, menar jag. Ja. Jo, det blir hon väl. Och att jobba blir det väl inte tal om för hennes del. På ett bra tag. Jag menar, hon blev sjukskriven ganska länge efter en sån här sak. Som jag har tjatat på nu, och jag vill skylla mig själv. Vadå, vad menar du? Jag tror inte att Eva vill ta över kliniken. Vet du vad det är som är så speciellt med den där sjöboden? Vilken sjöbod? Ja, mamma hon pratade ju om någon bod som det var något speciellt med. Ja, jag vet ingenting. Det är aldrig någon som berättar någonting för mig. Men ibland så måste man bita ihop, morfar. Vilma? Du trivs väl ganska bra här på Saltö, eller hur? Ja. Har du börjat fundera över vad du ska bli när du blir stor? Ja, visste inte du det? Du vet ju. Ja, jag vet det. Ja, men du vet. Jag vet.